Men varför skickade du det här då? Det var bara liksom en kul grej. Jag vet inte vem det är. Det är någon som har liksom kontaktat mig på Instagram. Var har du fått det ifrån? Alltså, jag vet inte. Okej. Men alltså, det här har du skickat på Snapchat. Nej. Jo. Det har hänt. Inte på Snapchat. Man ser ju fan på videon. Nej, på Instagram. På Snapchat. Vem har skickat? Isak. Ja, man ser ju att du har skickat det på Snapchat. Nej, det är på Instagram. Men gör det saken bättre då? Nej, men alltså vad bättre? Vad menar du? Ja, men att du skickar såna där videos till, alltså, till en alltså, minderårig tjej. What? Det är inte en minderårig tjej. Ja, hon inte. Alltså, vadå, du sa att du inte visste vem du skickade till? Nej, jag visste inte vem det var, men... Okej, okay. Kan vi prata? Kom. Nej, jag kommer inte snacka med dig själv. Okej, okay, vem har du fått därifrån? Oh my god. Jag skulle gärna vilja veta vem. Det kommer inte hända. Okej. Okay. Så varför frågar du mig om det nu? För jag tycker det är skumt att undra. Jag frågade varför du skickade. För att... Men alltså om du säger att du tyckte det var kul, då är det fine. Ja. Ja, nej, men det var bara en kul grej. Det var någon som skrev till mig på Instagram. Mm. Jag har ingen aning om vem det var. Men hon var ganska ihärdig. Och hon skickade lite bilder på sig själv. Hon sa att hon var 32, 33. Jag försökte först liksom